Okay. han är lugn, säger han. Du ser själv, han är ju bakom shades här och är svårt. Men du har verkligen firat där ute såklart. I ännu en mirakel och bagna som vi har pratat om här. John, du, vad säger du? Helt enkelt, jag har inte fattat än om jag ska väl. Poletten har inte fallit ner, att det har hänt riktigt. Vi är bäst i Europa, det är helt sinnessjukt. Alltså. Det är, går inte att beskriva vilken kärlek jag har till alla där inne. Och fansen, det är de som har hjälpt oss så att vi ska vinna. Och, ja, Portugal är ett fantastiskt fotbollslag, måste man säga. Så har det var inte riktigt, kan jag säga. Men, nej, vi fick springa nog oerhört mycket, men... Alla till Kungsträdgården och kom och förvira med oss. Det här är hela landets förtjänst och det här är för hela svenska folket och för alla där hemma och alla nära och kära och alla. Det är för allihopa. Det är, som en nation tar vi det här tillsammans. Vi har fått stöd av Zlatan, vi har fått stöd av statsministern, vi har fått stöd av alla. Vi har fått stöd av alla människor har stöttat oss från dag ett och det här är för alla dem. De har hjälpt oss. Vi tackar er 1000 gånger om. Om vi tittar på själva matchen, vi går ta oss direkt till straffsparksledningen. För matchen såg ut som de andra matcherna sett ut. Det vill säga, man tror att det är kört efter 20 minuter, men ni kommer ändå tillbaka. Ja, men... sen jag kanske har typ tre lägen, ja. De är ganska bra. Alltså, och Abbe drar den som är sån bit utanför, liksom. Men vi får straffsparksledningen, och du visste säkert att du skulle slå en straff också. Men då fick vi, det rapporterade vi också direkt om, att men det här, ni ser starka ut. Ni ser ut som att ni har mindre att förlora om er att vinna. Alltså, vi har tränat straffsparkar nu. Håkan är smart. Han har tränat straffsparkar varenda träning i slutet nu de senaste veckan. Och vi har blivit säkra och vi vet de som är bra på slå. Och sen har vi en fantastisk målvakt. Så vi vet om vi sätter minst 4 så vinner vi straffsparkstängen. Så enkelt är det. Du visste att han har varit på straffar på dig? Alltså, jag har ju sett på träningen. Här om träningen så kom han in och så räddade han 4-4. Så gick han därifrån. Liksom. Så han är ju fantastisk på det han gör. Och våra straffar tycker jag är ju högsta världsklass. Vi sätter dem alla högt, helt otagbara allihopa. Och nej. Det är väl ni igen guld. Du har ju det, eller det. Jag har inte varit så himla himla ibland där. Det har jag det inte, utan ni har gjort det. Och det känns så skönt att stå här ändå. Verkligen från hjärtat att det här svenska laget har gjort det här och sprider så glädje till alla i hela Sverige och här på läktarna. Och vi ska fortsätta resan hem och natten lång i Prag och imorgon i Kungsträdgården. Men nu ska vi intervjua det. Kan man, alltså, ni ber alltid oss om segervrål och sådana där. Så kan vi få se ett segervrål från Patrik Ekwall? Ja! Fantastiskt, fantastiskt. Han får 5 av 5. Tack.